allihopa och välkommen hit denna regnfria numera eftermiddag. Jag heter Britt Gren och jag arbetar med att projektleda ett stort EU-projekt där vi arbetar med att få till infrastruktur för fossilfria drivmedel. Och jag tänkte bara inleda med att säga att jag fick en väldigt tråkig kommentar här om dagen som jag vill dela med mig till er. Och det var att jag pratade med en tjej som heter Annika. Hon är elbilsförare. Och när vi hade pratat en stund om hennes svårigheter att få till laddning på sin arbetsplats för hennes elbil, så slutade hon med att säga: ja, nu går jag tillbaka till min bensinare. Och det gjorde mig helt bedrövad faktiskt. Men det var en väldigt nyttig kommentar att få, tycker jag. För det speglar svårigheten i det lilla perspektivet att få till den här omställningen till fossilfria drivmedel. Och det speglar också svårigheten som finns i det stora perspektivet att få till detta. Och vi pratar väldigt mycket om det stora perspektivet och det ska vi göra här idag också. Men det vi ska veta samtidigt, och det är det jag vill dela med mig till er av, att det har en påverkan på det lilla perspektivet. Så vi har haft och vi har sett en bra utveckling på att få till nya styrmedel och nya incitament. Men vi tror inte att det räcker. Och vi tror inte att det räcker för att få till att vi når målen. Och vi tror inte heller att det är tillräckligt för att få Annika att få den här laddplatsen hon behöver hos sin arbetsgivare. Så det här ska vi diskutera och därmed så, för att få start på den diskussionen, så bjuder jag upp vår moderator för dagen, Jakob. Varmt välkommen. Tack så mycket. Tack så mycket. Den där anekdoten, det Britt berättar, gör mig lika bestört. För vi har tagit riktigt fina beslut i Sverige. 70% klimatreduktion till 2030. Det ska vi klara. Tuffaste målet i världen. Men det sker inte av sig själv och det sker inte om att man tar politiska beslut i Stockholm. Det sker av att de enskilda människorna får möjligheten att ställa om. Och då ska de inte motarbetas. Nu ska jag säga något väldigt viktigt. Det här spelas in. Hej till alla i kameran. Och är det någon som inte vill bli inspelad så får ni gå härifrån. Nej, men sätt er på kanterna så kanske ni klarar det. Det skulle jag säga. Det här seminariet handlar om att accelerera. Vi har en utveckling, som Britt sa, där vi har minskat utsläppen från transportsektorn under de senaste åren. Men den här minskningstakten har ändrats. Vi minskar inte lika mycket längre. Och när vi har ett mål som säger -70% till 2030, då kan vi inte ha en lutning som är knappt synbar på kurvan, utsläppskurvan. Då ska vi peka mot det där målet. Och jag tänker nu bjuda upp 4 personer som ska hjälpa mig att diskutera det här. Alla är aktiva inom politiken på lite olika sätt. Först 2 stycken representanter för trafikutskottet, förlåt, Elin Gustafsson, socialdemokrat, och Helena Gellerman, liberal. Välkomna upp. Och tillsammans med er, Julius Eberhard som är ekonomisk politisk talsperson för Miljöpartiet och Greta Oilau som är riksordförande för Moderata studentförbundet. Vi kan väl börja med den här frågan. Ni representerar olika delar av, vad ska vi säga, de politiska hierarkierna. Ni sitter i riksdagen, det är väl det finaste man nästan kan göra om det. Och ni är på väg in och kommer att sitta där om några år, skulle jag tro. Det vet man inte. Men jag skulle vilja att ni alla svarar, går det tillräckligt snabbt? Är vi tillräckligt bra som läget är idag? Julius? Jag tycker för det första att vi har väldigt ambitiösa mål i Sverige, men jag tycker att de kunde vara ännu mer ambitiösa. Det är Grön Ungdom och Miljöpartiets inställning. Och sen ser vi också hur vi faktiskt inte just nu går tillräckligt fort för att uppfylla de målen vad det gäller utsläpp från vägtransporter till exempel. Utan där har utvecklingen stannat av lite, så jag tror att vi måste göra mer. Greta? Jag tycker
det härliga med att det var ett valrörelse i alla fall, att det var en EU-valrörelse, var att alla partierna pratade miljöpolitik. Alla kanske utom ett, som det brukar vara ofta. Men de flesta pratade miljö- och klimatpolitik, vilket var väldigt härligt tyckte jag. För det visar på att det ändå är en fråga som nu är så pass bred att man inte kan ignorera den längre. Alla behöver prata och alla behöver verkligen förhålla sig till det. Jag tycker att den historien som Britt började prata med också verkligen sitt fingret på det här. Vad är det som är det viktiga i det? Det handlar om liksom personer och där också den stora skillnaden kommer kunna göras på många sätt. För företagen, där har vi liksom koll med eliminering som i större utsträckning. Men att det handlar verkligen om hur kan vi förbättra vardagen för varje människa som just nu tar bilen. Tycker du att det går snabbt nog? Det går inte snabbt nog. Och jag tycker att visst, vi kan ha ännu mer ambitiösa mål, men för att vi måste hitta verkligen lösningar för hur ska politiken och företagen och liksom marknaden kunna hänga med på målen. Ja. För det är där som i dagsläget är det stora problemet. 7 av 8 partier står bakom klimatuppgörelsen, klimatlagen, som faktiskt i lag fäster att vi ska nå 70% klimatreduktion till 2030. Trafikutskottet är ett av de utskott där man samarbetar bäst, tycker jag. Det är fantastiskt att se över partigränserna i detta utskott som nästan blir en liten ministär i sig själv, om jag får vara så fräck. Tycker ni att det går snabbt nog? Har ni missat några viktiga beslut? Vem vill? Jag kan börja. Nej, naturligtvis går det inte tillräckligt snabbt. Det är ju alltid så i början när man ska gå över det här med att sätta ett ambitiöst mål på 70%, det är ju jättebra start, för då alla får ju tänka till, för det är så ambitiöst så att man inser det finns ingen annan väg. Vi måste ställa om vi ska nå det. Sen så tror jag att vi måste... Vi har ju en infrastrukturplan som ligger på 700 miljarder. Den är från 2018 till 2029. Alltså de 700 miljarderna tar slut året innan vi ska ha nått målet. Det innebär att om man tittar på den här planen så ska ju de sakerna som ligger där verkligen se till att vi når dit. Och där tror jag att vi kanske får titta mer noggrant inför nästa nationella plan. Ligger de sakerna som ligger där, är det de sakerna som verkligen gör att vi når målet? Sen kan det finnas andra mål man behöver, det är ju inte bara klimatmålet. Men där tror jag det är en jätteviktig att se hur använder vi de pengarna. Och era direktiv till myndigheten till... Ja, absolut. Elin? Ja, nej, men från Socialdemokraternas sida så kan vi säga att vi absolut inte tycker att det går tillräckligt snabbt. Vi har betydligt högre ambitioner. Från Socialdemokraterna och från regeringens sida så är... Det är solklart. Vi ska bli det första fossilfria välfärdslandet. Vi ska klara att ställa om, ha en hög och stark och trygg välfärd och kunna skapa jobbtillfällen och tillväxt och samtidigt ställa om och bli klimatsmarta. Vi måste klara detta och då gäller det verkligen att öka takten. Thomas Eneroth brukar säga det är nu det händer. Vi levererar på beslut efter beslut och vi ökar hela tiden ambitionerna. Men det är klart att det måste gå ännu snabbare. Och jag hoppas också att vi kan återkomma här till diskussionen, för även om vi har haft väldigt stor samsyn och även i trafikutskottet där jag och Helena sitter så har vi lite olika syn mellan partierna på exakt hur vi ska gå framåt. Men jag vill ändå lyfta, vi började ju mandatperioden i trafikutskottet med att bjuda in hela sektorn till Sveriges riksdag för att just diskutera och ställa frågor till hela branschen. På vilket sätt bidrar ni nu då till att då vi ska kunna nå de här målen snabbare och bättre? Och det var ju en väldigt bra input till oss att få i början av mandatperioden så att vi faktiskt kan steppa upp och fortsätta leverera. Men det jag hör är att ni är helt överens. Nu får ni representera 2 partier här. Ni gjorde ett utspel i söndags. Och jag skulle tro att hade vi haft Centern och Kristdemokraterna och Vänstern, de hade sagt precis samma sak. Ändå minskar inte längre utsläppen lika snabbt. Vad ska vi göra? Ska vi sätta oss och skräta på fredagarna och slå klackarna i marken? Eller vad ska vi göra för att accelerera den här utvecklingen? Det finns en otålighet i samhället. Och det finns en frustration hos din kompis som inte kunde ladda på sin arbetsplats. Jag tror Julius var först och sen. Ja, men jag tänkte en intressant grej på den förra frågan är ju det här målet till 2045 om att Sverige ska ha netto nollutsläpp då. Alltså enligt Parisavtalet, om vi ska nå målen där, måste hela världen ha netto nollutsläpp 2050. Och att Sverige, som är ett av de länder som har allra bäst förutsättningar att nå dit, ska vara färdiga bara 5 år innan resten av världen.
är liksom inte tillräckligt snabbt. Och sen när det gäller att minska utsläppen så tror jag, alltså dels måste man se att några av de åtgärder som har genomförts de senaste 4 åren, det tar ju lite tid innan de får effekt. Alltså åtgärder som höjd bensinskatt syftar inte bara till att människor ska ändra beteende, vilket också tar lite tid. Det syftar också till att stimulera teknisk utveckling och så. Och det är klart att det tar några år, men jag tror att man ändå måste fortsätta i den takten man har jobbat hittills för att vi ska klara av att nå målen, och förmodligen en ännu högre takt. Mm. Helena? Mm. Jag tror man får se det från 2 olika håll. Dels från konsumentens håll. Vad ger vi för signaler? Jag menar, alla som sitter här, vi är nog förmodligen väldigt pålästa om det här området. Men tittar man på konsumenten som vi vill ska köpa till exempel den här elbilen. Vad hör de? De lever fortfarande i det här att ja, jag kommer 6 mil med elbilen. Och så hör de att när Pågens fabrik, det fanns inte till och med el så de kunde inte starta. Då undrar de ju, varför ska jag satsa på en elbil? Det verkar ju inte som ni har koll. Och det tror jag man får titta väldigt noga på. Alltså, vad är det för signaler som kommer ut till faktiskt dels företagen men också de enskilda konsumenterna och tjänstebilsinnehavarna när de gör sitt beslut? Alltså, vad är det de hör? Och sen om man tittar från andra hållet så vi gör varje trafikslag håller ju på och ställer om och det görs jättemycket. Och vi får ju faktiskt... Vi säger att vi ligger långt efter, så här, men Sverige ligger ändå ganska långt fram när det gäller i omställningen. Det vill jag poängtera. Men i den här omställningen så tror jag att man har fokuserat kanske 3 av trafikslagen lite mycket. Sjöfart, flyg och tåg. Om man tänker på att den som gör de största utsläppen, det är ju faktiskt vägtransporterna. Och vi måste börja få, alltså 2030 imorgon med de beslut. Nu tar ju transportföretagen beslut om transportbilar som kommer vara under den här perioden. Och vi måste fokusera mycket starkare på hur kommer vi åt utsläppen från vägtransporterna direkt. Liksom. Greta. Jag tycker inte mycket att verkligen att det fokuseras väldigt... Fokus borde verkligen ligga på elektrifiering. Jag tycker att det är fantastiskt bra att man pratar om elflyg är en fråga äntligen. Man pratar om elbilar, man pratar om hur helt enkelt man kan bygga ut kollektivtrafiken och annat också med hjälp av el. Problemet är att man har fokuserat så mycket på att man helt enkelt inte pratar om vad som händer när vi inte har elsystem som fungerar i Sverige. När ändå liksom fabriker tvingas lägga ner eller inte kan liksom expandera. När tunnelbanan i Stockholm inte kommer kunna gå efter 2023 på grund av elbrist. Alltså där har man helt enkelt inte, eller man har liksom inte hängt med där och istället behöver man stänga ner kärnreaktorer. Vilket jag personligen tycker är ganska sjukt, givet att i sådana fall konsekvensen på kort sikt blir att vi istället blir beroende. Som tur behöver vi inte gå in i det, för effektbristen är storleken på kablarna och det spelar ingen roll var elen kommer alltså ifrån. Saken är att vi måste ha el i Sverige för att vi ska kunna bygga ut alltså, och för att vi ska kunna använda elbilar i hela Sverige och så vidare. För det är någonting vi vill. Och ska vi kunna liksom just slippa att vara beroende av fossila bränslen, ja, då måste vi helt enkelt ha ett mycket starkare elnät helt enkelt. Vi måste bygga ut det snabbare. Ja. Och det gör man inte, utan istället så lägger man ner kärnkraften. Jo, men om vi håller oss till elnätet så det är sant. Vi har effektproblematik i vissa ställen i Sverige. På andra ställen har vi det inte alls. Så att vi har egentligen ett stabilt elnät. Vi har en överproduktion idag i Sverige. Men vi har vissa problem i Stockholm, Uppsala och det här grejen i Skåne med Pågen ser lite märkligt upplåst. Men det finns där också, det är en realitet för dem. Ja, nej, men jag ville bara understryka det, att vi har el och vi måste kunna se till att det här nu fungerar. Och vi återkopplar till laddinfrastrukturen som vi fick som inledning här, så har ju faktiskt regeringen just satsat på precis det. Att det ska vara enkelt, som Helena också var inne på, att man ska kunna ladda hemma, att det ska alltså sänka trösklarna. Det ska vara enkelt att faktiskt ställa om och kunna bidra till den här omställningen. Sen ser vi, som ni hör från mig, så är jag inte uppvuxen i Skåne, utan jag kommer från Alvesta i Kronoberg. Och just Småland är ju precis som vissa delar av Norrland, de ställena där vi inte har lyckats just nå fullt ut med laddinfrastrukturen. Och det är ju därför som jag tycker är så viktigt att vi nu ser det, identifierar det och att vi faktiskt också går vidare och gör en väldigt stor satsning på just det från regeringens sida. Det tycker jag är otroligt viktigt. Sen vill jag lyfta en annan sak utöver laddinfrastrukturen för att vi just ska kunna växla upp. Och det handlar ju om att gå från ord till handling när det gäller att realisera den nationella godsstrategin som regeringen la fram under förra mandatperioden. För de tunga transporterna och de fordonen som går där, de
är väldigt, väldigt viktiga och finns en stor kapacitet att faktiskt flytta över till andra transportslag. Och då handlar det ju inte bara om liksom privatpersonernas bilkörning utan om tunga transporterna. Vissa delar skulle kunna, vilket vi redan testar, just elektrifieras. Vi har en ny demoanläggning på väg i Lund i min hemkommun. Men vi måste kunna göra mer för att flytta över till järnväg och sjöfart och kunna använda vägtrafiken för de tunga transporterna, kanske den här sista biten, the last mile, så att vi verkligen optimerar godstransporterna. Mm. Där har vi jättemycket att göra, och också för att se till att de tunga fordon och den trafiken som kommer in i Sverige också har bra bränsle och inte heller då tankar smutsigt bränsle någon annanstans som de sen släpper ut. Ja, men det finns, tunga transporterna vill jag också lyfta. Det finns bra förslag, och det kan vara som du sa Julius, att vi är liksom lite en tröskeleffekt, att nu börjar vi se effekter, och det gäller att vi börjar se det i så fall. Centrala mörkaste Småland är en vit fläck när det gäller laddinfrastruktur och biogas och faktiskt andra biodrivmedel. Så att där bör Sverige kanske göra en satsning att täcka. Och när jag nämner både biogas och el, vi behöver alla biodrivmedel och el som vi någonsin kan få, för att annars klarar vi inte omställningen. Norge säljs det mer än 50% elbilar varje år. Av alla nya bilar. De har bara 8% av bilparken är elektrifierad. För det tar så lång tid att föra in det här om det sen inte kommer en backlash. Ni räckte upp handen, men jag vill att vi fokuserar lite på det området vi är sämst på. Det finns ett område som vi inte är så duktiga på. Vi är duktiga på biodrivmedel och el. Vi är duktiga på drivlinjeutveckling, nya fordonstyper, speciellt på tunga sidan. Men beteende. Vi minskar inte vårt transportberoende. Vi minskar inte vårt dumresande. Alltså det finns ju resande som man måste göra. Självklart, annars stannar Sverige. Men det där onödiga resandet, det minskar inte. Vi använder inte Skype-möten så mycket som vi skulle kunna göra. Vad har ni för tankar kring beteendefrågan? Och där har vi ju lite... Då börjar vi prata om en generationsskillnad kanske där man... Ni kanske inte är lika fasta i vanorna som jag är, som har suttit i bil lite för mycket. Vad tror ni på beteendesidan? Vad kan man göra? Det är det snabbaste sättet. Den sparade kilowatten, den sparade kolatomen är den bästa. Jag kan i och för sig, förlåt, nu. Ja. Nej, men, jag kan känna lite grann att det bästa vore ju om man slapp ändra beteendet utan att faktiskt marknaden hade hunnit i kapp. Eller snarare att, liksom att den forskningen som ändå liksom finns i dagsläget på laboratorierna, som finns liksom i... Alltså, så många gånger finns att den faktiskt kunde användas. Det fanns liksom ekonomiska resurser att använda det. Man ser ju exempelvis att SAS hörde igår, de liksom förväntar sig att de 2030 kommer kunna helt och hållet alltså, ha liksom elcertifierat flyg mellan exempelvis Stockholm och Gotland, Stockholm och Göteborg. Så där blir liksom, förhoppningsvis kommer det inte vara ett problem om den tiden. Som du säger idag, alltså, man kan använda mycket mer av Skype-möten, man kan använda mycket mer av frågorna. Men frågan är lite vad vi som politiker kan göra åt det. Att få mycket mer att det verkligen är en makrofråga eller en mikrofråga. Mm. Där just företagen måste inse sitt ansvar. Mm. Och där framförallt privatpersoner också behöver se att vad kan jag göra i min lilla värld. Mm. Och där handlar det verkligen om att men allt ifrån laddningsstationer, alltså underlätta för pantsystem, alltså allt vad det innebär. Och där kan man såklart göra grejer från kommunalt håll. Men det är mycket svårare att göra från nationellt håll skulle jag säga. Det är bra. Du rättar mig bra, för jag tycker inte heller om att prata om beteendeförändringar. Det är det svåraste vi har, att ändra vårt beteende. Men ett exempel så att vi kan prata vidare kring den frågan. När jag hyrde video, jag bor utanför Alingsås. Jag hyrde video och såg film med familjen. Då tog jag bilen in 3 kilometer, hyrde en film, bilen 3 kilometer tillbaka. I vissa fall åkte jag samma kväll och lämnade samma film. Helt vansinnigt. 6 kilometer. Och idag, hur många har varit inne i videobutik och hyrt en film sista veckan? Upp med en hand. Upp med en hand om ni vågar. Nej, vi streamar. Har jag ändrat mitt beteende? Nej, det är en ny affärsmodell. Så att jag ska rätta mig själv. Det var bra du sa det, för det handlar inte alltid om, låt oss inte alltid kalla det beteendeförändring, för det är faktiskt att anpassa sig till nya teknologier. Du räckte upp handen och sen har du räckt upp handen tidigare och sen kom du också. Nej, men jag tycker det är absolut jätteviktigt att tänka på det, att tekniken och innovationerna går ju väldigt, väldigt snabbt, men jag tänker ändå att vi kan ju ändå underlätta och stimulera beteenden på olika sätt, och det är väl på något sätt det som vi ändå måste landa i. Och där tänker jag ju återigen, vi från nationella nivån har ju ett väldigt stort ansvar när det gäller att just skapa förutsättningar för att det ska vara enkelt att kanske då göra ett annat beteende. Om man vet att det inte kanske underhållet på järnvägen är tillräckligt eller vi inte har de här
som vi nu gör i Sverige, att vi ska bygga ihop järnvägssystemen från norr till söder så att vi faktiskt kan ha ett ordentligt robust system. Det är klart att om man inte känner att man kan lita på det, då blir ju bilen kanske ett alternativ även innan det finns alternativ. Men är det lösningen? Vad är det konkreta ni men kan göra? Men det konkreta är ju att just se till att fortsätta. Vi ökar takten åt oerhört när det gäller satsningar på faktisk infrastruktur, på infrastruktursatsningar. Och det är viktigt att hålla kvar den höga nivån så att det blir ett system som faktiskt visar att vi vill ha ett tillförlitligt system där vi faktiskt kan, särskilt de längre sträckorna, där man inte ska behöva ta bilen, där det faktiskt då vi möjliggör en överflyttning. Mm. För man vet, vi kan lita på detta. Vi sköter vårt underhåll som vi har slarvat när vi tittar i backspegeln under lång tid. Nu håller vi på att jobba ikapp det. Där kan vi göra jättemycket för att främja ett beteende. Julius, jag pressar på för att det blir så långa svar, annars då tröttnar de och det är inte meningen. Absolut. Vi ska hålla dem på alerten. Nej, men det viktigaste styrmedlet på klimatområdet och det mest effektiva sättet att minska utsläppen är att prissätta utsläpp av koldioxid. Och det handlar ju också till stor del om att förändra beteende. Alltså om man gör det dyrare att tanka bilen kanske folk funderar innan man gör den där onödiga bilresan. Och hade Netflix kostat 3 gånger så mycket som det gör idag hade folk kanske fortfarande åkt till videobutiker. Ja. Men sen vill jag också säga att det kanske är lite symptomatiskt för sådana här panelsamtal i Almedalen att paneldeltagarna framstår som lite mer överens än vad vi är. Ja. Och jag tycker det är väldigt glädjande att Moderaterna pratar om att utveckla laddinfrastruktur och så. Samtidigt vill ju Moderaterna skära ner på Klimatklivet som handlar om att ge pengar till just det. Så att, det tycker jag också är viktigt att belysa skillnaderna här. Mm. Helena? Jag tänkte plocka upp detta du sa om beteendeförändringar då. För jag menar, om man säger... Det är många som måste vara fysiskt närvarande på sina arbetsplatser. Men det är ju väldigt många också som skulle kunna jobba hemma en dag i veckan, 2 dagar i veckan. Och sen har man 3 dagar där man har alla möten och sådär. Jag har själv personligen väldigt stor erfarenhet av det. Jag har jobbat mycket i EU-projekt. Och då är det ju, man träffas ju, men man kan ju inte hålla på och flyga och träffas hela tiden. Och då skypar man. Och jättemycket sådana möten. Och säga att de som kan ha det möjlighet att stanna hemma en dag, där klipper du 20% av resorna för den personen med en gång. Så en av sakerna som är jätteviktig, det är ju att se till den här bredbandsutrullningen. Va? Den är ju jätteviktig för att vi ska kunna få en och även kunna skapa arbetstillfällen på, alltså längre bort från storstäderna och så. Mm. Jag tror Storuman har mest digitala företag per invånare i Sverige. Så att, och det är lite intressant, när Game of Thrones avslutade sista avsnittet, morgonen efter var det 20 miljoner amerikaner som jobbade hemifrån. Det går. Det var ingen sak. De jobbade hemifrån. Ja, men det gjorde de ja, men exakt. Ja. Jag tycker att det var kul att ni lyfte Netflix ändå som någonting billigt, för det är ju någonting som marknaden har drivit fram. Det är inte politikernas förtjänst att det är billigt att kolla på Netflix, utan det är ju verkligen ett typiskt sånt exempel när man ser att ändå marknaden fungerar. Att vi vill liksom ha billiga streamingtjänster, det finns efterfrågan, då är det inte så dyrt heller, tack och lov. Jag tycker ett annat ganska, för jag jobbade i Bryssel och det härliga var ju det att man kunde sitta med Stockholm ändå och prata varje dag och man slapp resorna med hela den grejen och det tjänade de otroligt mycket på för miljön. Sen tänker jag också på min svärmor som jobbar i Skellefteå men måste åka till Stockholm för att annars så kan inte hon bo kvar där. Alltså det finns ju ändå de som, ska vi ha ett levande land måste vi ändå möjliggöra för resor att ske. Och där tycker jag verkligen att nu kanske man säger på fel arena, men jag flög till Almedalen i söndags och jag flög till Almedalen för 5 år sedan också. Det är de 2 gånger jag flygit hittills. Men den här resan var 25% mindre koldioxidutsläpp på än det var för 5 år sedan. Det tycker jag är ganska fantastiskt ändå att det har gått ganska snabbt. Och om den här utvecklingen fortsätter, då kommer det ganska snart liksom vara i rätt riktning. Problemet är ju att exempelvis flygskatten har ju försvårat liksom för just investeringarna för att det går långsammare. Och de slår ju snarare mot individerna, snarare mot företagen. Men för det vore ju bra om man istället på lång sikt kunde ju skatta på koldioxidutsläppen i liksom en perfekt värld. Och det är dit jag hoppas röra mig som en ung idealist, eller vad man ska säga. Vi ska öppna upp från publiken här också för lite frågor för att GREAT-projektet handlar om att bygga ut laddinfrastruktur och det finns ett antal industriella partners. Och sen av olika anledningar så händer det inte riktigt så snabbt. De är otåliga. Britt är jätteotålig för att det är olika saker som gör att saker dröjer och håller tillbaka. Vi kan se, har ni några erfarenheter, någon av er, något som ni vill ha svar på som kan snabba på utvecklingen? Ni jobbar med, jag vet att Alexandra, du jobbar med Nissan, med elbilar, med bilar. Fordonsgas sitter här. Bidriv Öst. Är det något som ni ser som kan accelerera utvecklingen? TRV sitter där, de tunga transporterna i Sverige. En av de riktigt stora utmaningarna.
Vad kan snabba på utvecklingen? Vad behöver de göra i utskottet, i organisationerna, i den politiska debatten? Vad behöver komma med? Du får säga vad du heter och så kommer en mikrofon. Om Britt, kan du lämna över den så du får med rösten på filmen? Hanna från Baret, jag kommer från Fordonsgas. Vi har byggt en tankstation för flytande fordonsgas inom Great-projektet. Och vi hörde här att det finns en infrastrukturplan till och med 2029. Vi har några betydande styrmedel som tar slut december 2020 redan. Du sa att 2030, det är imorgon, så 2020 när det här seminariet är över. Och det är bland annat skattebefrielsen för biogas och sänkt förmånsvärde för gasbilar som tjänstebilar. De tar slut december 2020. Förläng dem till 2029 och skapa lite långsiktighet för oss. Och det ena förmånsvärdet är något som kan beslutas i riksdagen. Det andra är någonting som Sverige måste ta strid för gentemot EU. Och det är alltså skatteundantaget för rena biodrivmedel som beslutas i Bryssel. Men där Sverige har varit märkligt passiva. Vad säger ni? Förmånsvärde? Där man får rabatterat förmånsvärde om man har en vad som kallas miljöfordon. Nu har vi inte ens definition i Sverige just nu, men det kommer. Vad säger ni om förmånsvärdet om vi börjar där? Jag tror ju att man måste titta över hela alltså hur vi beskattar. Det handlar ju också om den övergången vi ser mer mot elfordon och att bensin och diesel på lång sikt kommer fasas ut. Jag tror ju... Alltså, om man tittar på dieselbilar till exempel så har man ju biodiesel och man har fordonsgas och så. Att den typen av bilar kommer ju att finnas kvar. Och därför måste vi titta på hela skatte och inte gå in på mindre delar. Utan vi måste skapa ett system som gör att det inte förändras hela tiden. För en av de viktigaste sakerna, jag till fordonsindustrin också, alltså, det är ju långsiktigheten. Tittar man på liksom, alltså, de bilarna som kommer ut 2025, de är ju redan genomtänkta. Alltså, så att man måste ju titta liksom, hur ska det se ut från nu fram till 2035, 2040, alltså skapa sig en bild av det, för annars vågar man ju inte satsa på det. Som det är en av de sakerna som vi ser som en lösning, det är ju biodiesel. Alltså, hur ska du våga satsa på jättestora infrastruktur om du inte vet vad som händer liksom, fram till 2030? Hanna frågade just över förmånsvärdet och det ligger ju hos er eller hos skatteutskottet, men jag antar ni pratar med varandra i... Är det någonting som man skulle kunna lösa genom den där långsiktigheten? Säg att nu har vi ett 2030-mål, vi sätter målet fram till dess. Vi har ju fått bonus-malus, alltså du får betalt om du köper en ren bil och du får betala högre skatt om du köper en smutsig bil. Det gäller också framåt, det är långsiktigt. Reduktionsplikten för drivmedel också långsiktigt. Förmånsvärdet, är det någonting som... Nej, men jag kan säga, jag håller med Helena om att det viktigaste här är ju som att få ihop detta i en helhet och just skapa långsiktiga förutsättningar. Ni är ju inte de enda som säger detta, det hör vi från många andra. Och det visar ju på att det är ju alla vill ju hjälpas åt och vara med i den här omställningen. Och då är det helt självklart att vi måste försöka se hur kan vi ytterligare främja då fler långsiktiga lösningar. Så det får vi absolut fortsätta se över. Och hur kan vi skapa ännu fler långsiktiga spelregler för att fler ska kunna vara med och bidra. Och när görs det? Åsling pratar om en ny skatteuppgörelse så småningom, men det här är en liten fråga som måste lösas nu ultrasnabbt. Efter det här seminariet ska det vara löst, hörde vi. För det måste ju kunna komma upp eventuellt till och med i höstbudgeten. Men ja, om jag ska återknyta till det jag började, så kan vi säga att det här är ju en väldigt prioriterad fråga generellt för regeringen. Statsministern sa redan i sin regeringsförklaring att började trycka på att vi ska bli det första fossilfria välfärdslandet. Ambitionerna är oerhört tydliga. Det är ingen tvekan om att det här är något utav det som vi jobbar mest med. Vi har till och med för första gången skapat ett rent infrastrukturdepartement. Det här är jättetydligt att det är någonting som vi jobbar väldigt snabbt. Och ni har 73 punkter manifest på vägen och jobba seminariet. Absolut. Greta, Bryssel. Hur, nu får du svara för Bryssel. Hur ser man på Sverige där? Är de rädda för Sverige? Vi har det tuffaste målet i EU. Förstår de
våra förutsättningar. Jag vågar faktiskt inte svara för Bryssel, för jag har inte varit politiker där eller någonting annat. Det är som, jag tycker bara att det här sätter liksom fingret på det stora problemet. Nämligen när politiken liksom har en regel ena dagen, sen så byter man fot den andra dagen, eller så försvinner olika system som har underlättat under lång tid. Alltså det är ju verkligen det här som bor i problemet både i Sverige och i Bryssel. Att politiken ligger för långt efter. Man är för kortsiktig. Och det är ju, jag önskar ju verkligen att man kunde säga så här att det, eller så här, personligen tycker att det som smutsar ner det ska skattas högre, det som inte smutsar ner det ska inte skattas, eller det ska vara befriat från skatt. Men det här visar ju också sen på att fast man har höga mål, så här, bra mål och man har höga ambitioner, så måste det ju ske liksom i kammaren i höst för att det ska göras någonting på lång sikt. För det som ni pratar om nu, det är ju det som kommer verkligen göra resultat över framtiden. För det är ju inte politikerna som förändrar miljön. Det ska man väl väldigt tydligt med, utan det är ju branschen och industrin. Och det enda liksom politikerna kan göra är ju liksom bästa fall att sitta bak och liksom bara låta marknaden gå före och liksom underlätta, snart liksom försöka helt enkelt alltså värdera olika typer av drivmedel utifrån det som finns idag. Så jag tycker att vi måste säkert bara ta ett steg tillbaka och ta beslut i höst. Det slog mig, det är ju inga utskottsmöten på fredagar. Tänk om man skulle göra en fredagsaktion i Bryssel där riksdagen, trafikutskottet åker ner och sätter sig i Bryssel på gatorna och säger att här sitter vi tills ni stöttar svenska 70% målet. Bara en tanke, vi måste vara mer aktiva i Bryssel, det är väldigt viktigt. Alexandra, nu just när du hostade ställde jag frågan till dig. Alexandra Österplan från Nissan, ni har ju fått det som alla efterfrågar, en bonus-malus-modell, det vill säga man får betalt om man köper rena fordon, man får högre skatt i 3 år om man köper ett smutsigt fordon. Har det varit avgörande? Hur mycket har det påverkat för er? Ni säljer den mest sålda elbilen i Sverige, Leafen. Jo, det har påverkat mycket. Förra året vid den här tiden så registreringarna var ju enorma precis vid 1 juli. Så att absolut, det har påverkat mycket. Och nu kommer vi med ytterligare en modell. Men jag vill bara, till politikerna här så är det ju så att vi lanserade första Leafen för 10 år sedan. Det är ganska länge. Och när man pratar om det nu så säger man att det tar tid, allt tar tid. Jag stod på en debatt igår och man pratar om att allt tar tid. Alltså 10 år sedan vi satte första elbilen på marknaden. Och vi har sålt över 400 000 bilar worldwide. Och vi lanserade nu nere i elbilsutställningen så har vi det nya på 62 kilowatt. Så tekniken, alltså bilbranschen har gjort sin hemläxa. Vi producerar hur mycket bilar som helst och det är fler och fler modeller som kommer på el. Och vi känner att det måste till den här, alltså man pratar om catch-up-effekt. På bilar har catch-up-effekten kommit för länge sedan. Mm. Det är snarare nu att man måste kunna känna, jag är så trött på de här olika, man pratar om att man har räckviddsångest och klimatångest och batteriångest och allt vad det är. När man pratar om elbilar, får vi ta bort det. Elbilen är ju liksom en ångest. Det är ju motverkar ångest. Det är ju det som är grejen. Den har ju ingenting med ångest att göra överhuvudtaget. Så jag tror man måste titta, att ni ska lyssna mer på framförallt bilföretagen. För vi har extremt mycket erfarenhet av vad kunderna behöver och vad de vill. Och vi vet också ibland varför de inte väljer att köpa elbil, som din kompis då tyvärr. Men det här är jättespännande. 2012 kom Leafen, då gick den en dålig dag, 12 mil, då kostade just under 400 000. Idag kostar den samma och den går uppåt 40 mil, så att det är en jätteutveckling på de här åren. Är ni snabba nog för att, du har jobbat i bilbranschen, är ni som politiker snabba nog att möta vad som händer i näringslivet just nu? Greta? Nej, nu är jag tack och lov inte heltidspolitiker, så jag får ju vara kritisk från moderata studenters håll. Nej, men politiken går inte nog snabbt. Det finns ju vissa fördelar med att demokratin har liksom en ganska lång och seg helt enkelt alltså arbetsmodell, eller vad man ska säga. Ja. Det är ju för sig bra, men det jobbiga är just att man i de här fallen verkligen är för långsam. Jag som träffar många studenter har verkligen lyxen att träffa personer som redan liksom ser problemen som är om 10-15 år och som är så här, problemen idag, ja det är politikernas problem. Marknaden har redan löst det här, bara vi får liksom pengarna eller liksom möjligheterna. Men det är ju ert jobb att vara kritiska mot riksdagspartierna, så att det är jättebra. Men och vad ska de göra då? Vad ska de göra för att snabba på utveckling? Är det att vara mer lyhörda? Är det att... Absolut måste man vara mer lyhörd. Och alltså, tror jag framförallt att vara liksom, alltså förståelse kring att man måste vara lite, alltså att det går liksom inte att skatta på allt som rör sig är en första sak. Alltså så här, skatta på det som är dåligt, exempelvis flygbränsle. Skatta inte på flygresan som kan liksom bli bättre eller liksom mer elcertifierad. En bonus-malus-tanke eller, är bra. Precis, det är en bra tanke. Ja. Vad säger du, Julius? Ert parti gick ut och gjorde ett ännu mer radikalt utspel i söndag, så kan du vara kritisk, vill att de ska gå ännu snabbare fram?
Som jag sa precis i inledningen, vi måste gå ännu snabbare fram. Och som jag sa lite senare, det mest effektiva sättet är att prissätta utsläpp. Mm. Gör det dyrare. Och det är också det liksom mest gynnsamma för marknaden. För då säger inte politiken i vilken riktning marknaden ska gå. Man säger vilken riktning marknaden inte ska gå. Det vill säga fossilberoendet. Sen får marknaden lösa resten. CO2-skatten har ju varit hyllad av OECD och runt hela världen har man tittat på den svenska CO2-skatten. Och det är ett jättegott exempel. Klarar vi att behålla och förstärka CO2-skatten? I vissa fall går ju EU emot det, att man inte får det. Vad säger ni? Det är ju inte en trafikutskottsfråga, men... Jag hoppas ju det, men det ligger ju på miljö och jordbruk. Men jag tänkte lite grann komma tillbaka till det som du är ute efter, det här med laddinfrastruktur. Att vi måste ju verkligen satsa på detta nu så att vi framöver, för det är ju ett jättebra sätt att så att folk vågar köpa den här elbilen, så att vi ökar andelen elbilar fram till 2030. För grejen är ju den att om alla bilar som säljs i Sverige är elbilar från och med idag, så kommer ändå hälften av alla bilar vara bensin- och dieseldrivna 2030. Och det där med att alla skulle vara elbilar, det är ju en utopi. Vi ligger ju på 10% någonting. Bilsbilen säger 30% om ett drygt år. Ja, så att det är viktigt att vi ger jättestarka signaler att vi kommer att sätta upp en laddinfrastruktur, så det är okej att köpa den. Samtidigt som man måste skapa ett regelverk som är hållbart. Så om man ser på Norge nu när de börjar liksom dra tillbaka sina förmåner för elbilar, ja, men då börjar folk känna sig lurade. Alltså, vi måste ju visa en bild, så här kommer det se ut. Mm. Som är tillräckligt attraktiv så folk köper de här elbilarna. Mm. Sverige har den näst högsta andelen i världen, om man undantar Island, det är så lite marknad, efter Norge då, när det gäller nyförsäljning av elbilar. Jag släpper alltid fram golvet först. Ja. Mm. Publiken går före panelen. Varsågod. Mm. Säg vad du heter, Thomas. Tack. Jag heter Thomas Becker. Jag jobbar i String. Och jag tycker, ursäkta att jag säger, det är lite förstämmande att höra speciellt riksdagsmedlemmarna frånlägga sig ansvaret här. Och det tycker jag ni gör. Alltså, det här är en liten industriell revolution som Sverige ska igenom. Det är mycket mer omfattande, jag tror, än som ni framställer det. Man kan göra lite så, och så kommer vi leva samma liv. Det kommer vi inte att göra. Och det som ni ska göra för att hjälpa näringslivet, det är att sätta ramarna. Och det tycker jag inte alls ni har svarat på här idag. If you want less of something, tax it, som Al Gore sa. Där går ni bort när det kommer, för det är klart, det är en öm fråga. Och den politiska prioriteringen har jag inte alls hört er ta ställning till här. Spännande, låt oss nu gå bollen till er här. Behöver vi, det här är den största ombyggnaden i Sverige på så kort tid som vi egentligen någonsin har haft. Så stor är den här förändringen, det är sant. Behöver vi en kriskommission, en ombyggnadskommission? Ska ni skapa en sån organisation? Jag vill börja med att säga att jag inte håller med om att vi frånsäger oss ansvaret. Jag har försökt från mitt första inlägg här att verkligen trycka på att det här är en oerhört prioriterad fråga för mig som socialdemokrat, för regeringen, för det regeringssamarbete som Socialdemokraterna och Miljöpartiet har med Liberalerna och Centerpartiet. Ingen kan tveka på att det här är höjda ambitioner. Jag nämnde till exempel, vi har ett nytt infrastrukturdepartement. Vi har en tydlig färdriktning, så jag vill absolut inte säga att jag lägger fram något ansvar. Tvärtom, jag sitter i trafikutskottet, jag brinner för de här frågorna och jag vill vara med och bidra till att, precis som du är inne på, främja, sätta ramverket så att fler kan vara med och bidra. Precis som vi har hört här, för att involvera branschen, prata med dem. Det gör jag i min vardag, det är otroligt viktigt. Så vi ska absolut inte frånsäga oss något ansvar. Men däremot så vill jag återknyta till det som Julius sa här innan, att även fast vi har breda överenskommelser politiskt kring målsättningarna, så kan vi inte heller då som Moderaterna och Kristdemokraterna här i höstas faktiskt och plocka bort många av de initiativen som faktiskt har bidragit positivt till detta. Utan där måste vi ju höja ambitionerna, just för att vi inte ska frånsäga oss något ansvar. Utan vi vill ju göra mer, inte mindre. Om man, en sak, och Julius, du räckte upp handen, du får komma till utskottets räddning lite grann. Men
En fordonsskatt pratade vi om förut. Och det finns ett förslag på att förändra fordonsskatten för tunga fordon. Så att du har en sändare i bilen. Det gäller samma för utländska åkare som svenska åkare. Du betalar mindre om du kör på glesbygd. Mer fordonsskatt om du kör i stan. Du betalar mindre om du kör på bibaserade bränslen. Mer om du kör på svarta bränslen. Och du kan till och med få betala mer om det finns alternativ, fartyg eller järnväg där du kör. Det mest intressanta är när vi pratar om personbilar. För om vi kan få, om ni kan jobba på att få in samma smarta lösning på personbilar där du betalar mindre på landsbygd och glesbygd i de mörka hålen i Småland och mer när du närmar dig tätorten. Sådana här förslag finns på väg fram. Det vore ju fantastiskt om ni kunde få igenom det på denna mandatperiod. Det har jag aldrig trott ni ska klara, men tänk om ni kan det. Då blir Thomas imponerad, tror jag. Julius, du hade någonting. Och så... Nej, men jag tycker liksom inte riktigt att koldioxidbeskattningen är ett lämpligt sätt att bedriva fördelningspolitik mellan stad och landsbygd. Jag tycker man ska betala för sina utsläpp både i städer och på landsbygden. Sen så kan det finnas andra sätt att kompensera landsbygden för förhållandena som råder där. Och sen vill jag också säga att ibland tycker jag att man sätter likhetstecken mellan en ambitiös klimatpolitik och liksom en omfattande mängd klimatåtgärder. Och det tycker jag är fel. Jag tycker till exempel inte att vi behöver nödvändigtvis en kriskommission. Vi behöver en höjd bensin. Skatt. Vi behöver göra det dyrare att släppa ut. Mm. Och skatten så enkelt är index, det. Den är lagd så den ökar med index varje år. Det är bra, vi men skulle kunna öka ännu fortare. Ja. Helena och sen Greta. Ja, nej, men jag vill också komma till rätta med bonus-malus. Att man verkligen beskattar det som är dåligt och att vi försöker att hjälpa upp det som är bra. Jag vill ta upp den tråden som du har. Vi pratar mycket om flygskam och sådär, men tittar man den utvecklingen, alltså bara på det här sista året då när jag kom in i riksdagen nu i höstas då, om man bara tittar på det året, den utvecklingen som har varit inom elflyg. Jag menar, jag pratade med Airbus som nu har teamat upp med SAS och som säger att någonstans 2030 plus i början där på så tror de att de kommer ha flygplan för 100 passagerare. Alltså vi ser, det är ju precis som du säger, det är en enorm förändring av samhället. Hur ska hela flygplansstrukturen se ut? Vad har det för implikationer? Sen har jag en bakgrund i fordonsbranschen, jag har jobbat med självkörande bilar, och om vi ska prata om någonting som kommer att förändra hela samhället så är det det. Så el är ju en sak, AI och hela den kommer. Så att vi står inför jättestora förändringar. Men det viktigaste nu är ju att fokusera, tycker jag då, klimatmålen. Alltså hur når du dem och hur gör du det på ett sätt som... Det jag kanske inte riktigt håller med då, att man kan höja bensinskatten för att vi måste hålla ihop Sverige. Och det finns faktiskt stora delar av Sverige som inte har kollektivtrafik. Och det är lätt att sitta i Stockholm och säga det, liksom, samma skatt överallt. Men det funkar inte. Alltså, vi måste på något sätt fördela så livet funkar för hela Sverige. Det är en jätteviktig... Ett av mina faktiskt bästa så här valsamtal under EU-valet var i Karlstad där jag var och kampanjade. Och där kom en mamma som var på högskolan och pluggade till sjuksköterska och sa att för henne kostar det så mycket mer nu att skjutsa hennes barn till förskolan än vad det gjorde för några år sedan på grund av bensinskatten. Resultatet är ju inte att hon kör mindre, för hon måste ha bilen. Resultatet blir, och det här var ganska, jag förvånades för att hon hade så mycket koll, men hon var så här, jag kan inte köpa ekologiskt kött. Jag kan inte liksom välja, alltså så här, det var så här små saker som att hon kan inte göra klimatsmarta val på grund av bensinskatten. Den kostar alltså mer än vad den ger i dagsläget och den slår hårt mot de som behöver bilen. Vi ska, och därigenom ska inte så kan vi inte göra andra klimatsmarta val. Vi ska inte ge oss in i hela den debatten när vi har tre minuter kvar. Men det visar på att det inte är en bra skatt. Det är alltid en sjuksköterska med många barn som kommer fram i den diskussionen. Det kostar ungefär samma sak att köra bil idag som det gjorde för 15 år sedan, för att sen har det gått till lite svackor emellan. Ungefär samma. Bilarna drar så pass mycket mindre. Det går ganska snabbt sina nu. Ja, men bilarna drar väldigt mycket mindre, även begagnade bilar. Nu har vi 2 minuter kvar, så ni får 40 sekunder var att ge Thomas ett commitment som han kanske kan lita på. Vem vill börja? 40 sekunder var, vad ska jag göra? Vem vill börja? Det här var ni inte förberedda på. Jag tar tiden. Jag går jag. Ja, jag kan börja.
Jag kommer jobba jättehårt för att komma åt den största källan till, alltså vägtransporterna. Att se till att den här elektrifieringen, att det verkligen händer någonting där. Och, men samtidigt att vi skapar långsiktiga förutsättningar för biodiesel och sådana saker. För vi behöver etanol, vi behöver biodiesel, vi behöver allt. Vi kan inte bara titta på en sort till 2030. Men elektrifieringen kommer jag att fokusera. Jättebra, det var mycket bra. Julius? Jag lovar att jobba hårt för höjda miljöskatter, för hur väl kommer livet fungera på landsbygden om vi plötsligt sitter 2045 och inte kan släppa ut mer och inte har klarat omställningen på landsbygden? Även om det finns lätta liksom, frukter att plocka när det gäller bilkörning i staden, så kanske det är ännu viktigare att vi faktiskt klarar omställningen på de platser där man inte klarar sig utan bil. Greta. Jag kommer göra två saker framförallt. Det första är att jag kommer lova för mitt parti att ta de här ordentliga ramverken, att göra effektiv politik som håller på lång sikt. Det är det ena. Det andra är att jag kommer fortsätta resa runt på högskolorna i Sverige och uppmuntra både gymnasieelever och unga vuxna att plugga till civilingenjörer, plugga vidare, alltså gå in i de här industrierna och fortsätta utveckla marknaden, för där som förändringen sker. Och det tycker jag är det absolut viktigaste. Jättebra. Och Elin, sista ordet. Fortsätta framförallt som jag pratade om innan med att jobba mer för den här överflyttningen från ett godset och faktiskt se till att vi gör smarta transporter och se till att skapa bättre kapacitet på vägarna genom att det som kan gå via sjöfart och järnväg kan göra det. Samtidigt bidra till ökad elektrifiering och biodrivmedel på andra sätt. Så vi måste göra mer, inte mindre. Det är det. Jättebra. Och nästa år kommer vi tillbaka till de här löftena. De finns på film. Det går inte att komma ifrån dem. Ni får berätta från era högskolor och vad du har gjort med avgifter och så vidare. Tack så hemskt mycket. Tack.